Hejsan, välkomna allihopa till Riktig Talkshow. Vi är alldeles strax igång här. Jag och Peter och Joey står utanför och laddar du. Jag måste äta frukt, tänkte jag. Pass på. Håkan Hellström frågade också det. Jag har inte skrivit, jag skriver texten. Riktigt talk show baby, riktigt talk show yeah. Det är bra. Ja. Blanda engelska och svenska sådär, det är schysst. Ja, eller hur? Det kanske du skulle göra. Kanske du skulle, eller hur? Är du laddad nu då? Show baby. Ja visst, det börjar hända. Riktigt talk show baby. Bra där. Välkomna till Riktig Talkshow allihopa. Hoppas ni mår bra. Det är något som är förändrat i lokalen. Ja, där satt du förra veckan, Oskar. Ja, just det. Varför sitter du här för? Ja, det fattar du ju själv om du tänker efter. Okej. Okay. Jag syns ju bättre i bild. Ja, precis. När vi satt och tittade på premiären så satt Oskar och var jättesur för att inte vara med i bild tillräckligt mycket. Men vad är poängen med att vara med i tv om man inte syns? ja, men nu sitter du där. Sitter du bra? Ja, okej. Okay. Okej? Okay. Ja. Okej. Okay. Vad härligt. Våra två pratgäster idag har det gemensamt att den ena har tagit sitt artistnamn från Shakespeare och den andra spelar huvudrollen i Shakespeare. Och det finns ett antal familjer i Sverige som heter det som han skulle vilja heta i passet. Men de sa, nej, en rockslusk vill vi inte ska bära vårt namn. Så det står fortfarande Joakim Larsson i passet. Men i våra hjärtan så står det Joey Tempest! Nu flyttar du på stolen, nu får du flytta fram stolen alltså, de där gröna prickarna, annars syns du inte i ljuset ordentligt. Okay. Mår du bra? Jättebra, kul att vara här. Ja, välkommen hit. Tack för att ni vill ha mig. Vad är det här för något, Joey? 333-1233-111-21224. Ingen aning. Det är dina gymnasiebetyg. Oj. Det lät rätt bra, tycker jag. 3-3-3-2-3-3-1-1-1-2-1-1-2-2-4. Under omständigheterna tycker jag lät utmärkt. Ja, eller fyra, vad var det? Var det en fyra? Ja, en fyra på slutet. En sån här. Oftast för mig var det språk och engelska. Ja, nej, det var gymnastik. Gymnastik också. För jag vet ju att du, vi har ju snackat med mitt kompisar till dig och sådär. Du, istället för att plugga så satt ju du och övade autografen. Ja, det var det där G-et som jag ville få till. Det tog ett år. Det gjorde det. Det var bra till slut. Du jobbade på din autograf i skolan. Jag hade visioner. Alltså. Jag var ju i Amerika väldigt tidigt på Disney World med min familj. Och då försökte jag förklara att my name is Joakim. Ja. Men det gick inget bra. Så att det var Joe kallar de mig då. Okay. Så att det satt i det där när jag kom på. Då satte jag ihop det och så övade lite på autografen. Så det var en vision om ett rockband som skulle erövra världen. Och så blev det ju sen. Ja, nästan. Nej, men det var bra. Du... När du är hemma nu så bor du hemma hos mamma och pappa i Upplands Väsby. Det är inte så rock'n'roll. Hur mycket rock'n'roll är det? Ja, eller nej, det är jättekul. Jag tycker det är jättekul att träffa dem varje gång. Min bror bor i närheten också. Och, jag sover faktiskt i samma rum där jag kom på... jag gjorde demon på Final Countdown. Jag skrev texten upp i köket. Ligger du och drömmer om det på nätterna i det där rummet? En till, snälla. Jag måste vara en till. En till. Du är tillbaka, vi sitter här på en scen. Du har ju varit ifrån rampljuset några år. Känns det bra att
och sitta i det igen. Det är skönt. Jag drar mig gärna undan, jag tycker om det. Vara lite anonym och skriva och komma på nya låtar. Och det är mitt sätt. För det känns ju, när man väl har stått där inför, på en stadion och rökat röven av folk. Ja. Och sen inte jag gjort det på ett tag utan varit lite låg med det. Så här. Man måste väl längta tillbaka till det där? Jo, det gör man. Det finns ingen känsla som kan beskriva när man står bakom en scen och det är kanske 40 000 människor på andra sidan. Som har liksom verkligen, de vill vara där för att se en. Och det är helt fantastiskt när man går upp och man hör det här ljudet. Det bara skakar i golvet. Mm. Nej, det finns ingenting. Och det är klart, har man smakat på det där en gång, så det är klart, kan man inte få det igen. Mm. Och, men du har väl haft lite rock? Har inte du lite rockbakgrund? Jag tror du har varit ett band som heter Gnistan Brand. Har du inte det? Var du fått där? De hade en hit också faktiskt som hette Ödlan. Ja, stämmer inte det? Jäklar. Ja. Jag satt den. Ja. Snyggt. Jo, men det är schysst. Snyggt, Joey. Ja. Vilken kille. Ja, Gnistan Brand ska vi inte prata om. Alltså. Nej, det ska vi inte göra. Jag kan säga att om Gnistan Brand hade gjort en skiva så hade den inte fått lysande recensioner. Och det har inte du heller fått. Det kommer in några bättre nu sen den där. Nu kör vi här. Nu får vi, snacka, okay. Nu får vi snacka lite allvar. Nu har vi mjukat upp här och varit fina och det har skrattat i lokalen och sådär. För vi har ju, nu har ju liksom så här, stor återkomst och då skriver Per Hägred i Expressen följande. Jag läser hela, den är ganska kort. Tempest är lätt. Det gäller bara att kolla frisyren. Musiken följer hans frisörs humör. Jocke Larsson från Upplands Väsby slog igenom med ett moln av hårspray och musik, lika bombad som Beirut. Sedan lämnade han skyttegravarna, blev rakpermanentad och musiken planade ut i någon slags svensk amerikana. Nu smygluftar han med hårtorken igen och musiken försöker sätta sig vid Bon Jovis stambord. Men jag förstår inte riktigt vem som ska lyssna på detta. Varför inte ta steget fullt ut och återförena Europe? Det här är ju extremt elakt. Ja. Det är ingen idé att öva på något grammistal, verkar som det. Eller hur? Det måste ju kännas för jävligt. Du har inte gjort någonting på 3 år. Du kommer hem till Sverige. Du släpper en skiva här. Och Expressen skriver en recension som inte handlar ett dugg om din musik. Utan om din frisyr. Och, personligt. Och personligt sådär. Det måste kännas för jävligt. Det var någon minut, jag såg den där. Jag tänkte, någon minut så vacklade jag väl lite. Men sen tänkte jag, det här har jag varit med för. Det var samma med Final Countdown. Man har varit runt kvarter några gånger. Och dessutom har det kommit in några bättre, några fyror och sådär efter. Så att, det där, jag tror inte man ska haka upp sig så mycket på sådana där grejer. Känsla, jag vill ändå få tag på känslan. För vi hade premiär på det här programmet för en vecka sedan. Och dagen efter så kom det liksom, några ganska bra recensioner och några ganska svala och sådär. Mm. Och de svala, fast det var helt okej liksom. Och det gjorde mig sådär. Jag blev ganska ledsen och jag hade ju dött om jag hade fått den här recensionen. Mm. Jag hade lagt ner liksom. Jag hade gått till Utterström och sagt, vet du vad? Plocka in någon annan. Oscar får ta över. Då blir det svängen liksom. Jag var emot det såg jag. Nej, men det... Så jag litar inte på att du säger att du vacklar en minut och sen bara skakar av dig. Jag vacklar lite tag, men sen ringde jag runt några killar som var med i gänget. För det känner jag mer för, de som har lagt ner mycket arbete. De här kompisarna och producenterna och allting som kanske sitter där och läser också. De känner jag också för. Då är det skönt att ringa upp och säga det här har jag varit med om, det här är lugnt, vi kör vidare. Nu kör vi ännu hårdare. Per Hägre då, skulle du slå honom på käften om han kom in här? Nej, men jag skulle inte säga hej kanske. Här kommer han. Här är det! Nej, det är sjukt. Vi blir svettig nu. Ja, det var svettig. Du, när vi träffades så satt vi och snackade om gemensamma musikreferenser och vad vi gillade och sådär. Och Bobby Bland och Whitesnake. Bobby Bland gjorde låten först, sen gjorde våra hårdrockshjältar Whitesnake. Mm. En låt som jag vet att du gillar och som jag älskar. Det här är ju helt orepeterat. Du har inte sjungit med det här bandet tidigare. Men har du lust att sjunga There Ain't No Love in the Heart of the City? Du fattar att det var den som skulle komma här. Ja, du frågade lite om den låten. Ja, eller hur? There Ain't No Love in the Heart of the City för oss. Ja,
Det är A-moll. A-moll. Lite coolare än så. Men vi kör då... Jag har texten här också. Bobby Blands version. Bobby Blands version. Någon sorts. Det kanske blir någon blandning då. För visst vill ni höra den här grymma låten? Det var länge sedan, men det var kul. Ja, det var grymt. Ja, jag menar det. Ja, ja, okej. Känns bra för er också? Ja, absolut. Ja, jag missade kören där i tredje. Alltså? Ja, okej. Jag tyckte du var helt okej. Absolut, verkligen. Okay. Kan ni vara tysta där nu? Du frågar ju. Ja. Hur som helst, Joey, yes. Hur mycket eller lite du än säljer av den här nya plattan eller kommande plattor så är det ändå så att du har gjort ett mästerverk. Det är ju inte... Ja, det är ingen här i lokalen som har gjort, och det är ganska få som har gjort ett mästerverk i livet liksom. Och jag antar att det var så att du, efter The Final Countdown, så kände du en enorm press på... Så här, jag måste göra en två. Mm. Hur känns det nu? Vad har du för förhållande till The Final Count? Ja, nu är det rätt bra, för att nu har det gått så lång tid. Jag är väldigt stolt över det nu. Men det var en period om man... Det var ju som då sa de, vi vill ha en Final Count till. Men jag tror det ligger något försök i någon byrålåda, men det har aldrig något så här officiellt. Jag tänkte, nej, nu ska jag jobba på andra typer av låtar. Mm. Så jag vill inte ens försöka. För Out of This World... Hette ju en platta. Yes. Visst fanns det en låt som hette Out of This World, som var uppföljaren till The Final Countdown? Det fanns en låt som hette Out of This World. Den var inte tillräckligt bra, men ja, det finns... Kommer du ihåg hur den lät?
Nej. Lite varje. Det var inte så. Nej, det var något annat riff. Det var något annat riff. Coolt. Micke faktiskt här, keyboardisten. Han kommer kanske ihåg den. Eller gör den för dig någon gång, va? Var den dålig? Var den dålig? Det var inte lika bra som... The Final Countdown. Nej, okej. Det var lika bra att vi aldrig fick höra den då. Du fyller 40 nästa år. Finns glöden kvar? Ja, det finns det. Det känns mycket mer på den här plattan nu. Mycket... Det känns som man vill ut och rocka lite igen. Ja, men finns kaxigheten kvar? För den kan ju liksom krävas i den här branschen. Lite grann. När man ska ut på turné och när man går in i studio. Man ska tro på sig själv och göra grejen fullt ut. Mm. Och min mamma och pappa som sa vad de sa. Gör din grej fullt ut. Alltid retar det någon. Mm. Per Hägren i Expressen till exempel. Du, vi ska göra så här. Att du satt ju och övade där på din autograf. Hela gymnasiet. Ja, just det. 3 år i gymnasiet satt han. Och jag har aldrig sett din autograf. Okay. Jag tänkte att du skulle få skriva den här så vi får se hur den ser ut. Okay. Och jag skulle vilja att du ställde den till Skinny. Okay. Skinny är vår ljudtekniker där nere. Och när ni hade hälsat tidigare så viskade han i mitt öra. Joey var min första idol. Okay. Så bra, till bra. Skinny från Joey Tempest. Får vi se om... Får vi se hur den ser ut, som du har övat på så mycket. Till Skinny. Det är då det här då. Det är just den där. Uff. Sen är det inte så noga, sen är det bara gasa. Ja, men... Giet är helt grymt. Se där vad en 4-årig teknisk utbildning kan leda till. Mina damer och herrar, Joey Tempest! Tack så mycket. Grönt. Joey Tempest! Vilken kille. Vilken kille, vilken kille. Hej. Hej. Är du laddad? Ja, faktiskt. Vad ska du köpa låta? Sam Brown låt. Stopp heter den. Stopp. You better stop. Ja, precis det är den. Du kanske kan hjälpa mig. Break my heart in two. Ja, men jag hörde att du sjunger jättebra. Ja, det var ju bra. Okej, mina damer och herrar, om det var så att ni...